Hej och välkomna till Rävjakt 3. Jag vill ta lite grann om utrustningen och mina sponsorer. För utan utrustningen så är det ju svårt att kunna jaga. Och jag försöker alltid leta fram och förbättra och bli bättre. Och utvecklas. Så ett stort tack till Pinewoods jaktkläder som jag har använt mig i flera år. Och Birgers reklampunkten.com, hans tryck. Utan kammon så kan man vara ganska körd när det gäller jakt. I filmen kommer du att se Blaser R93 med 222. I dagens läge kör jag med Blaser R8 och Stalons V110 ljuddämpare. Som fick bäst i test i jaktjournalen. Så att deras ljuddämpare tycker jag är världsledande. Så är riktig norrländsk kvalitet. Ofattbart att få samarbeta med sådana mer duktiga ljuddämpare. Och jaktkits, kniv, handkikare, deras utrustning har varit hjälpsamma för mig. Fruktansvärt bra grejer. När du sitter i kojan och tittar så blir du så trött i öga. Ta upp handkikaren för du mer skärpa. Och benstöde, ovärderligt och du lockjaga. Du får säkra skott helt enkelt. Som gör ju allting bättre. Du kan ta säkra skott med den här och få bra stöd. Och jag har ju alltid med mig kaffe och grejer ute så jag brukar använda min egna kåsa att dricka ur. Och när jag väl lockar räv så där använder jag PC2 och PC4. Den Thompsons. Och så kör jag med VMAX-kulan. Nu till 308 här, då är det en 7 grams kula. Det är mycket att köra med. I filmen får ni se 2,6 grammar. En liten men giftig kula. Den tar riktigt. Den går ganska bra att göra. Det blir vissa rävar som springer iväg en bit och lägger sig. Men vissa blir knallfall. Den ni kommer få se. Bolidens skinnberedning. Av en räv här. Bra kvalitet, fina skinn. Det är fruktansvärt kul att jaga räv. De har alla sinnen på vakt. Man sitter i en koja i flera timmar och så tror man inte ska hända och så kommer en räv och du får skjuta. Det är fruktansvärt härligt. Det är fina djur också. Man har full respekt över dem. Riktigt vackra. En fullpälsad vinterräv är ju bland det finaste som finns. Jag vill lyfta fram alla mina sponsorer och tacka dem. Och när jag väl är ute på isen så använder jag mig av Nordelicas rökta produkter. Han levererar bra delikatesser från bäverkött, rökt fläsk, allt möjligt. Riktigt bra att ha med sig matsäcken på älgpass eller på rävpasset. Så här är en liten del av hjälpmedlen. I filmen kommer du få se där jag ligger på isen och vänta då parningen är igång och lyckas bjuda på några jaktscener. Så jag hoppas ni tycker om mig. Och jag är glad att ni följer mig och tittar på mina filmer. Tack allihopa. Ni kommer att få se flera jaktscener från i stort sett samma pass. Taget ifrån några jakter i fjolvåras. Nu är vi ute för att ska prova att ta passa på räv nedanför soptippen. Nu där det är parning så är de igång och springer efter tikarna mycket. Så att vi ska ladda och gå ner och ta ett pass ute på isen så att jag har bra avstånd till iskanterna, viken och det. Och så kör jag med mina hemladdade Warmit ammunition. 2,6 grammare. Så jag ska ta och smyga mig ner på iskanten och det. Jag tror vinden ska ligga riktigt bra för att ja, det drar så, men alltså det springer räv runt omkring. Så att jag går ner och chansar och hoppas att komma ut där. Men kommer jag vara ut en bit så har jag bra vind på ja, resterande kanterna också så att. Thank you.
gick. Jag tror det var en bra bokträff. Han sprang iväg, men... jag hoppas han ligger där. Det såg ut som det. Det gick bra ändå. Skottad tag in i bogen. Och, men jag såg på skottplatsen lite snabbt att... såg lite snabbt på skottplatsen att kulan hade nog tagit en kvist liksom förbannat. Jag såg att det var klart ändå. Men ja, den här var riktigt stor och fin. Det kanske såg otäckt ut det där, men skottet tog ganska bra på den där. Vi ska ta och gå fram och kolla på. En fin räv. Kan det vara en tikräv kanske? Ser ut som en tik nästan. Nej, det är en hane. Fin hanräv, vi ska se. Ja, vad har tagit in som in i bogen. Snett in ska jag tippa in här och ut här. Sprängt upp. Ja, en fin räv. Riktigt fin. Härligt. Ibland så går det inte att vissla fast rävarna, utan då får man skälla fast dem. Ja, men det gick
riktigt bra ikväll också. Jag har sett flera rävar på passet här. Och då såg jag då räven sprang över mot den där udden. Då gick jag lite aggressivt. Det var en chansning. För man har svårt att se räven där inne. Och det är riktigt svårt att se han. Så jag kollade med avståndsmätaren ungefär. Och de brukar springa över, vilket de gjorde. Så då vrålade jag. Skällde jag till. Räven stannade och jag fick på honom ett skott. Och han säckade ju direkt i skottet. En riktigt fin räv. En hanräv. Kommer ett inslag från Jakt och trofé i Boliden. Jag har ju alltid velat ha ett vågmontage på räv för att hedra ett fint jaktminne. Och i vinter ifrån vakkojan så det gick jättebra och sen började gamräven komma. Och han gick aldrig på åten i någon ordning. Men och han strök bara runt omkring en hel månad. Men till slut då parningen drog igång och han var och gick förbi åten, så till slut fick jag läge på han och det var en riktigt stor och fin räv som jag då naturligtvis har lämnat in till Perra här som ska få berätta hur han har gjort med den här trofén. Ja precis, det är ju var ju en väldigt väldigt vackert exemplar av räv det här, ovanligt tjock fin päls. Väldigt tjock, vacker svans också. Så det är lite kul att behålla svansen till bogmontaget. Montera på det som en liten extra grej. Ja. Det som att kanske tänka på lite grann för ett sånt här bogmontage. Det är om man ska lämna in den för bogmontage. Att man antingen lämnar hela räven så kan jag ta reda på så mycket skinn som jag vill ha. Flår man den själv, då kan det ju bli lite... Det är inte att rekommendera, så det är bättre att lämna hela räven. Men gör man det så vill jag i princip ha hela skinnet. Ja. Annars är det väl inte så mycket speciellt. Man får ju ett extra snyggt slutresultat om det är en fullpälsad fin vinterräv. Som sagt, i det här fallet ovanligt vackert. Ja. Jag var helt nöjd alltså. Jag vägde upp mot 8 kilo i alla fall. Men jag såg ju på pälsen och svansen riktigt yv och fin. Jag tänkte det här blir fint att skicka till uppstoppning. Så det har varit jättevacker. Det blir fin trofé på väggen där. Ja, jag ska försöka skjuta en stor fin räv själv till butiken här. Göra samma sätt. Tack så mycket.